Jag erkänner. Ja, ja. Det är bäst att du handbojar mig. Du klär dig varmare och fimpar den nu. Tror att ni kommer få fast honom? Vem då? Men du vet vem. Mördaren. Du, kila iväg med den. Du har säkert någon lektion som du kan låta bli att röka på. Vad är det som har hänt? Jaha, ja, det är inte mitt blod. Nej, och vem ser det då? Pudel. Ni kommer inte att tro vad som har hänt. Vi har en hysterisk tant som får lugnande i personalrummet. Okej, och hur kommer vi in i bilden? Ni måste kolla in den här killen. Sebastian. Han heter så. Hallå? Hallå? Ge mig nycklarna. Till vad? Ja, till cellen. Jag vill gå in och kolla honom. Jag tror inte det är någon bra idé. Jag tror att jag har tillräckligt med utbildning för att handskas med en knähundsmördare. Ge mig nycklarna. Okej, om du ska gå in där, då ska vi nog först ta och utrusta dig. Klar. Klar. Vad sysslar du med? Ladda tårgas. Ja, jo, det ser jag, men jag undrar varför. Om det går åt helvete skjuter jag in tårgas och drar ut det. Du skämtar. Du har ingen aning om vad du har att göra med där inne. Jo, en husdjursmördare. Vad använder du mot grövre brottslingar? Luftvärnskanoner. Släpp in mig nu. Tonåriga varulvar, döda knähundar. Har ni fått lappsjukan? Eller skämtar ni alltid så här? Vad är det där? Där var tonperforationer med 35 mm mellanrum med arteria carotis communis. Verkligen? Vill du att jag ska nicka som om jag förstår eller har du lust att ta en gång till, fast på svenska? Ja, med ty två hål rakt in i artären. Men hur fick han det? Vill du påstå att det föreligger ett brott? Ja, jag vet inte. Det kan ju bara remmen från hjälmen. Men du, jag ska ju just sätta igång. Så om du stannar där så får du veta allt eftersom. Tack, men nej tack. Du kan väl ta kontakt med mig när du har besked. Jag har lite svårt för uppskurna människor. Du har mitt nummer. Ja, ja.